I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Priset på en dator sänktes först med 45%. Och om någonting sänks så är det en förändringsfaktor som vi pratar om. Det är en förändring som sker. 45% sänks det med. Vi utgår alltid från 100% minus eftersom det sänks. 45% och då är detta lika med 55%. Förändringsfaktor skriver vi alltid i decimalform, det vill säga 0,55. Är det så att du har glömt det med förändringsfaktor och procent, kolla då på dallasmatte.se och genomgång där. Och sedan så sänks det ytterligare med 50 kronor, den här datorn, till 5395 kronor vet vi att den kostar då efter sänkningen med 45% och med 50 kronor. Vad kostade datorn innan sänkningen då? Och då är det ju det här med förändringsfaktor, förkortar jag FF, då är det ju det nya värdet dividerat med det gamla värdet som vi ska utnyttja. Men först måste vi få en ekvation här. Och då har vi ju förändringsfaktorn, det är 0,55 gånger x, för det är ju priset då från början, minus 50 eftersom den sänks med 50 kronor. Och då är detta lika med datorn, vad den kostar. Den kostar 5395 kronor efter dessa sänkningar. Och innan sänkningen så ska vi räkna ut nu vad datorn kostade innan. Det vill säga vi ska lösa den här ekvationen med balansmetoden. Kolla på min hemsida Dalles Matte och genomgång på balansmetoden hur vi löser ekvationer annars. Vi börjar med att ta bort minus 50 och motsatt räknesätt till subtraktion är addition. Och då måste vi addera även på höger sida om likhetstecknet. Och då har jag 0,55x som då är lika med 5345. Och här har vi osynligt multiplikationstecken. Det vill säga motsatt räknesätt till multiplikation och division, det vill säga jag dividerar med 0,55 och då måste jag göra exakt likadant på höger sida om likhetstecknet, så då dividerar jag med 0,55 där också. Och då får jag att x är lika med, om jag använder min miniräknare här, så får jag detta lika med till 9900 kronor. Och varför det blir mer? Jo, datorn sänks ju. Det vill säga då så ska vi få ett högre pris från början och sen dividerar vi med tal som är mindre än 1. Och då kommer vi få ett tal som är större än vad som står i täljaren.